vi äntligen kommit in på mässan. Det är ju lördag idag, så jag tror det är ganska mycket folk här. Det är inte fullt, men jag tycker att det är ganska trångt omkring här. Så lite smått överväldigade av allting. Vi måste bara ta ett varv nu och kolla vart vi är, för jag är lite desorienterad. Så vi ses. De berättar jättemycket. Det finns så mycket information, det finns studier, det finns rådgivning, allt som har med hästar med EMS och de konsekvenserna, men även PPID och andra typer av metaboliska sjukdomar. Ja. Hur man vet att ridsporten i Sverige är kvinnodominerad. Lite spön här, hittat några korta spön här, lite kortare. Så. Men om man vill fiska snett på längre avstånd så kan man ju ha en sån här riktigt lång skedfiska. Så, man når hela vägen. Nu kommer vi till Monicas mögelbukt. Välkommen till hästmässan, Monica. Ja, till hästar. Det var det. Ja, det var den faktiskt. Det här passar ju dig. Du gillar såna här prylar, eller? Den matchar ju mig. Du klär dig liksom som att du är en person som vill ha såna. Ja. Jag tycker att den är lite bred över vingarna. Vi har hittat världens snyggaste grimmor. Alltså kolla här. Vad söta. Jag vill också ha en häst som ska ha rosa på allting. Och det har jag ju för sig. Nu har jag hittat en fantastisk grej här som jag måste visa. Och det är ju inte nytt för alla, men för mig är det här helt nytt. Det är alltså en magnetisk stigbygel. Så man har en magnetisk iläggsula i skorna. Så. Den sitter fast. En av de bästa sakerna på den här mässan, alltså det är ju de här popcornen. Helt otippat. Det är tydligen förenade familjehem som erbjuder gratis popcorn. Skitbra, jag ska ha en egen sån maskin, tänkte jag, på lager. Helt slut, officiellt slut som artist. Nu orkar jag inte mer. När den här dagen är över så kommer jag sova väldigt, väldigt gott. Vad säger du? Och Julia är lika glad ändå. Men ja, det var roligt att gå på den här mässan som besökare. Jag har ju varit som... Det var ju jag som skulle handla. Jag var ju som utställare för några år sedan. Ja, Julia handlade inte så mycket. Jag handlade en del grejer. Jag sa precis att Rosie, min häst, kommer bli väldigt glad när hon ser vad jag har handlat till henne. För jag har handlat 2 stycken korta spön och en sån här... Snara. En snara och 2 spön. Och hon bara, va? Räcker liksom inte med 1 spön? Så jag har 2 också. Och så den här, vad heter det? Repgrimma heter det inte. Halsring heter det. Och varför jag har köpt 2 spön, det är för att jag tänkte testa en grej om jag nu ska rida. Så tänkte jag skulle testa att rida henne utan träns och ha som 2 stycken korta små... spön som vägvisare. Jag ska inte slå min häst med dem. Men med dem i alla fall. Va? Inte med dem i alla fall. Nej, inte med dem. Jag kan ju slå henne med andra hjälpmedel i så fall.